synd att man är så låst i blockpolitiken, för det öppnar, det låser för mycket i frågor som man skulle hitta bättre lösningar på det för sen ytterligare. När vi också kört med vårt rödgröna och alliansen där. Jag tycker låst politiken. Jag tycker inte om den utvecklingen som man har sett i England exempelvis, där du har en arbetare och en konservativ. Och resten har inte haft någon chans på något sätt.